Då så, välkomna. Så kul att så många ville vara med. Jag hade ju aldrig trott att det var den här mängden som var intresserad av flyga KA50. Det är jätteroligt. Jag vill först göra en, vad ska man säga, en disclaimer. Jag är ju ingen helikopterpilot och jag är ju självlärd i den här simulatorn. Så det jag förmedlar här ikväll, det är ju mitt sätt att använda helikoptern och flyga den. Och jag är säker på att det är många andra som har andra sätt att flyga. Och det är därför vi är här, för att kunna, ja men jag gör så och så här kan man göra istället också. Så. Men jag ger grunddelarna i varje fall och sen kan man ändra efter vägen. Och vi använder ju då Stable i den här versionen och det kan ju då komma att ändras framöver när man kör uppdateringar. Så kanske är det någon knapp som inte funkar eller någon knapp som funkar och en vicker som inte funkar som jag vill. Och så, det får vi väl ha med. Jag vet att jag lovade ett smörgåsbord att vi skulle kunna ta upp precis allt möjligt här. Men man har rätt att bli efterklok. Jag har ju följt många som har flugit KA50 på fyra öar till exempel och konstaterat att de här grundläggande, jag ska inte säga kunskaperna, men när det gäller att flyga maskinen varierar. Så att jag tar mig friheten att faktiskt börja på en ganska låg nivå idag. För att det tar ju inte 5 minuter att lära sig den här, den är väldigt komplex. Jag har haft den här modulen sedan den kom ut som Black Shark för många, många år sedan. Och jag la den på hyllan många gånger innan vi var överens. Och det visar att man måste lära sig krypa innan man kan gå. Det tycker jag det passar rätt så bra på den här. Och man måste hela tiden se till huvudsyftet med helikoptern. Det är ju att få verkan i målet. Och för att kunna få verkan i målet så måste man då kunna den. Och inte vara en fara för helikoptern, sig själv eller andra. När vi står på plattan och ska dra iväg och helt plötsligt så vippar han till och så drar man av rotorbladen på grannen. Så att jag kommer att fokusera på lite grann cockpiten. Jag kommer inte gå in i detalj. Motorerna är startade när vi kommer in. Själva delen motorstart, jag prioriterar faktiskt inte den nu, utan det är flygning och hovring och transitionen mellan dem. Alltså komma upp, kunna stå stabilt, att kunna komma iväg, flyga, bromsa in och ställa sig på en säker plats och kunna stå och hovra där och sen flyga vidare. Det här med beväpning och taktik, det kanske vi inte hinner med fullt ut idag. Men jag vill att vi lägger den grunden. Och då kan man ju tycka liksom, det där kan jag redan. Ja, då finns ju två sätt. Antingen så är man ju med och delar med sig av sin kunskap och hjälper andra. Eller så, nej men jag hoppar över passet idag och jag väntar till vi går in på hur man skjuter och mer taktiskt. Det är vilket som. En komplexitet i det här, det är ju att normalt så har en flyglärare en elev. Här är vi lite fler. Så därför har jag till hjälp idag några andra. Vi har Ivan den förskräcklige, vi har Örman, vi har Makannan och förhoppningsvis Mango Tango också efter ett tag, som kommer att vara med och hjälpa. Och därför är varje grupp bara 3 helikoptrar och tanken är att vi ska hoppa in och vara behjälpliga. Innan vi går in i spelet så finns det en del åtgärder som vi bör göra. Och då är det bild 3 i det här bildspelet. För att inte då hamna i en rysk helikopter, om man säger så är det vissa options som man måste ändra. Och det är under gameplay så ska Avionics language vara engelska. Bild nummer 4 så är det rudder trim ska vara avbockad. Och trimmer mode ska vara antingen central position trimmer mode eller default. Det funkar, de är samma. Och sen customized cockpit ska vara English. Har man inte detta så antingen är knapparna på ryska eller så är Abrisen på ryska.
Så innan ni går in så kolla så att det är så. Bild nummer 5 är joystickmappningar. Det här är ett exempel. Det är det här som jag använder och jag tycker att den funkar. Jag har de mest nödvändiga knapparna och axlarna enligt den bilden. Om det är någon som är så pass ny så att jag har inte mappat någonting, så bör man lägga lite tid på det. För annars så blir flygningen omöjlig. Och då menar jag inte hur låser jag ett mål, hur söker man svallen, utan här först och främst handlar det om hur flyger jag stabilt. Och då är det bland annat auto hover, radar altitude hold och de här bitarna. Och då har Örman sagt, han anmäler sig frivillig om det är någon som vill börja där innan man börjar flyga. När det gäller själva helikoptern, lite information och bakgrund till den här. Det är en rysk helikopter, det vet ni om. Den togs fram på 80-talet. Det var när luftvärnssystemen började bli så pass kvalificerade så att de började bli ett verkligt hot mot flygplan, så utvecklar man istället attackhelikopter för att flyga lågt och slå emot både de luftvärnen och pansarfordon. Lite struligheter gjorde att den kom inte i tjänst från 95. Det blev inte så många helikoptrar. Den föll på att den inte har någon mörkerkapacitet, men också att man insåg att det var en ganska hög arbetsbelastning på piloten. Den har sett strid i andra kriget i Tjetjenien med väldigt lyckade resultat. Den har bra kapacitet på hög höjd, alltså ibland bergen i Tjetjenien. Men det var ofta dåligt väder där, så att de stod ganska mycket på marken. I kombination med detta så prioriterade ryssarna strid i mörker. Man försökte exportera den till Turkiet och Indien, men det har inte lyckats. Det har producerats ungefär 32 stycken totalt. Den är inte i aktiv tjänst och har vi egentligen aldrig varit. Man gick över till att börja producera den som heter KA-52 istället, där man har två stycken skytt och förare istället. Systemet bygger på, som ni ser, en koaxialt rotorsystem utan stjärtrotor. Och med det så klarar den höga höjder, hög lufttemperatur. Den blir automatiskt kortare, för man kapade ju stjärtrotorn. Och motorn slipper att lägga kraft på stjärtrotorn. Det är upp till 30% som man lägger som motorkraft på stjärtrotorn. Det är en av de få helikopterna som kan både loopa och rolla och svänga runt sin egen axel i alla hastigheter. Den har en rejäl prestanda. Det är i dagens mått den snabbaste helikoptern som finns. Nackdelen är att den blir hög. Den blir extremt dyr att tillverka och den är väldigt underhållskrävande. Det är den enda helikoptern i världen som har raketstol. Beväpning, 30 mm kanon, samma som sitter på BMP tror jag. Som har både armored piercing och high explosive ammunition i. Den har Vickers raketer och den har vanliga dumma raketer som kan skjutas iväg lite sämre precision. Bomber, gunpods och enligt vissa sidor så har den även Eagle och Archer, alltså för luftmål, men jag tror det är felskrivet för att det är KA-52 som har den. Den är väldigt dålig mot luftmål. Det går att skjuta, men det krävs rätt så bra förutsättningar. Jag ska inte gå in i detalj för hur helikoptern fungerar, men i princip så är det ju, motorn går ju som constant speed. Man har alltid i princip 100% varv på motorn och sen ändrar man ju bladvinklarna för att då röra sig fram och tillbaks, upp och ner och i sida och runt. Det är väl ungefär det som jag hade tänkt säga. Kvällen är uppdelad på så vis att vi ska sätta oss i den här maskinen. Jag tänkte visa lite grann det jag precis har pratat om, hur man hovrar och den här cockpitinstallationen då. Och sen så ska vi flyga längs en rutt och testa på det här liksom och lära känna maskinen lite grann. Någon som har några frågor?
kunna med ett dyrt spel. Vi får ju tacka Mango Tango för den vackra skinnet som vissa av oss har lyckats få in. Ja, det är läckert faktiskt. Riktigt läckert. Jag är ledsen att jag inte kan vara med, gubbar, men tack. Du lyssnar ju. Ja, men jag kunde gå ner nu lite grann, så jag tänkte fan, gå ner och kolla lite, kanske kan spela in någonting. Ja. Jag ligger på standby, den lilla snuvig som fan och sover inte. Ja, okay. Jag har varit där 2 timmar nu, så jag är lite less. Nu så här, nu går jag ner. Hur går det för Benke? Jo, jag är med här. Du är med? Ja. Men jag får höra ett som vi pratar med i radio. Okej. Okay. Vi kör igång lite grann. Som sagt, tanken är inte att gå igenom varje pinne och knapp och vred här, utan jag tänkte jag kör det flödet som jag brukar göra när jag kommer in i helikoptern. Och där är vissa vapendelar såklart, men de kan vi hoppa över. Men ja, det är för att få flödet som sagt. Sen är det de som säkert har andra modeller, tekniker. Varje fall, in i helikoptern, jag börjar med att klicka upp Master Arm. Och det är för att aktivera beväpningen. VIP-brytare manuell auto, vilket gör att jag kan skjuta Vickor robotar utanför standardparametrarna. Alltså längre ifrån och mer i sida. Det kan vara bra ibland att ha. Nästa bryr man inte om, det är alltså short, medium och long. Det är alltså hur många Vickers jag ska skjuta i ett tag. Nästa är high explosive eller armor piercing kulor från kanonen. Jag brukar ofta svippa ner den i armor piercing. För jag resonerar som så, om jag flyger någonstans och råkar på ett farligt mål, så är det bättre att ha armor piercing först ifall det är pansar. Nästa, low och high, det är eldhastigheten på akan. Man har bättre slagkraft på high, den skickar iväg fler kulor. Men rekylen blir större så precisionen blir sämre. Så att det där kan man känna sig för vilket som är man tycker är bäst. Kan du förklara knappen man auto en gång till? Det finns ju, helikoptern bestämmer att du får bara skjuta Vickor på 8 km avstånd och mindre. Vippar jag över den, om den står i auto. Men om jag vippar över den manuellt så kan jag skjuta den från 10. Men står jag still och skjuter på 10 km då når den inte fram. Men har jag en hastighet fram med i 250 km i timmen, då når jag förmodligen. Tack. Laser, arm och laser, det är ju för att skjuta och avståndsbestämma och låsa Vickorn mot målet så att den måste vara igång. Därefter går jag över till Abrasen, knappen längst till höger, nav, bläddrar fram till kartbilden, trycker på map och då kan jag zooma och gå ur. Abris, se det som en Garmin eller TomTom GPS i en bil. Den här Abrisen har absolut inte någon koppling överhuvudtaget till någonting annat i helikoptern. Den är alltså standalone. Så de brytpunkterna som ni eventuellt skulle lägga in här, ja, det förstår inte resten av helikoptern. Därefter vippar jag över mitt nummer i gruppen, om jag är wingman 1, 2, 3 eller 4. Nu står det ju commander och normalt så tycker man väl att commander 1, ja då är man commander och chef. Men jag brukar faktiskt sätta mig som wingman ändå, även om jag är gruppchef. Det medger lite olika andra saker, ni kan skicka mål till mig också. Det är väl den största skillnaden egentligen. Därefter motmedelstablån. Här finns ett vred där jag, i det här fallet så skjuter den facklor bara åt ett håll. Jag vill ha åt båda hållen. Om man tittar ut. Jag skulle kasta här. Så kastar den ju bara åt vänster.
men jag vill för säkerhets skull att den kastar åt båda hållen, så då högerklickar jag och då står det 128 när det är fullt. Och då skjuter hon en fackla åt båda hållen. Jag går bort till höjdmätaren. Det är en liten gul pil här. Där varnar den för låg höjd och den är inställd på 110 meter, vilket är alldeles för högt. Så då greppar jag den här lilla skruven, så drar jag ner den till ungefär mellan 20 och 30 meter och sånt där. Och sen normalt så brukar jag alltid köra med panelbelysning även om det är ljust. Och sen är det olika andra belysningar, och det är mest flyger man på en PVP-server där det finns mänskliga motståndare. Ja, då släcker man ju ner helikopterna, så man tar ju bort antikollision, alla positionsljus och sånt där. Men är det AI så kvittar det egentligen. Anders, man ser inte din muspekare. Nej, okej. I streamen. Yes. Knappen längst bak här. Panel HSI ADI. Oj. Och sen så kan man ju då justera ljusstyrkan i head-upen med brightness här. På det viset. Mer än så är det egentligen inte som jag gör här och nu. Utan nu är jag redo att flyga egentligen. Höjdmätaren som du nämnde. Ja. Lägsta höjd var det där. Mm, den där. Ja, där då. Så den där gula är alltså lägsta höjd. Jag hör knappt. Okej, den där gula triangeln där, det är då alltså den lägsta höjd jag ska gå. Ja, den flyger jag och jag passerar under den. Låt säga att jag går upp på 100 meter och sen så råkar jag sjunka. Så kommer den ton när jag glider under den. Okej, tar det 10 där, är det 10 meter eller 100 meter? Meter. Allt i den här cockpiten är meter och kilometer i timmen. Okej. I head-upen, det syns lite dåligt nu kanske, men det finns en kompasslinje där uppe. Ja. Och sen där det står 001, det är höjd i meter. Och sen när jag börjar flyga så på motsvarande vänster sida så kommer kilometer i timmen. Ja. Har den också en motsvarande alltså höjdvarnare? Det är samma. Det är samma, ja. Ja. Du kan antingen ställa den i barometrisk tryck eller radarhöjd. Och det gör man här nere med BR och RD. Just nu står den i radarhöjd. Bra. Om jag får komma med tillägg. Mm. Ni ser på uppe på hudden där det står 001. Ni ser att det ser ut som att det står ett P bredvid höjdmätaren uppe i toppen. Det P:et är i själva verket ett cyrilliskt R och det signifierar att just nu så får den sin information ifrån radarhöjdmätaren snarare än ifrån den barometriska höjdmätaren. Ja. Bara en kort fråga bara. Mm. När är det en fördel att använda radar eller vanligt lufttryck? För vår del så använder vi alltid radar. Ja. Om vi kommer upp på den höjden så att vi måste ha barometriskt, då har vi gjort fel. Då ska vi inte flyga helikopter. Okej. Okay. Det är min spontana, men det är ju, ja. Radarhöjdmätaren når upp till över 300 meter. Så det är i storleksordningen. Ja, vad blir det? 1500-2000 fot. Eller ännu mer kanske. 1000 fot. Mm. Ja. Så det är i alla fall det är en bra bit upp. Och även om jag minns rätt, den där switchen för att byta mellan barometrisk och radarhöjd som du visade. Så som jag har förstått den så hanterar inte den skillnaden däremellan, utan den hanterar radarhöjd kanalen för autopiloten. Ja. Yeah. Mm. Så om jag ställer den på barometrisk så håller autopiloten samma höjd barometriskt, medan om jag ställer den på radar så håller den
samma höjd över marken, vilket innebär att den kommer, om du flyger framåt över kuperad terräng, så kommer helikoptern att åka jojo upp och ner. Ja, helt rätt. Bra. Anders, jag verkade gjort fel trots att jag sa gör så här för att inte få kyrilliska tecken. Min navigator är kyrillisk, allt annat är engelskt. Kan du guida vilken knapp jag skulle trycka på för att få fram kartan? Ja, okej. Okay. Du menar i Abrisen? Ja, förlåt. Ja, precis. Knappen längst till höger. Ja, perfekt. Och sen vill du zooma så är det näst längst bort till vänster först och sen så justerar du med de andra. Ja, perfekt. Ja. Okej. Okay. Här är jättemycket att gå igenom. Vi har... allt med om vi flyger när det är kallt med anti-ice och lite så. Men det vi får ta det lite på om på. Okej, men som sagt, nu är jag färdig och flyga. Och om jag plockar fram min, man trycker höger kontroll enter, så får man fram en, vad kallas det för, control surface läge. Var har jag mina joysticks någonstans? Hur fungerar de? Det kanske inte syns i streamen. Precis. Ja. Ja, hade jag nu dratt i stigspaken så hade helikoptern dippat bakåt. För att den är inte trimmad som den är just nu. Och det är lite som i Hewin. Man måste ha ett grundläge. Och grundläget är något framåt med styrspaken. Och så klickar man till trimmern. Och då har man liksom trimmat in så att den inte tippar bak. Så att diamanten står precis på mittpunkten eller? Precis. Nej, inte på mittpunkten. Framför mittpunkten. Jo, men alltså den touchar ovanför. Ja, precis. Ungefär, det får man känna sig. Jag visar. Ni tittar. En av grundprinciperna i flygningen med det här är att man använder trimknappen väldigt ofta. Och man gör det inte som i ett flygplan. Och... i princip så fort du gör en kursändring så håller man trimknappen intryckt tills man har kommit i det läget liksom att så, nu flyger jag dit jag vill flyga och på den höjden och ja, den riktningen, då släpper man trimknappen. Så gör jag. Så det första jag... Du menar den här knappen som heter trimmer? Trimmer, ja. Som finns det en som heter trimmer reset. Ja. Trimmer, vad innebär den? Trimmer reset använder du i princip bara när du har landat. Ah, okej. Okay. Du använder aldrig trimmer reset för då... Nej, det gör du inte. Okej. Okay. Ja. Men jag är samma i Ewing, annars får man ju se en dag i andra. Ja, precis. Jag säkerställer då att de här tre blåa knapparna lyser. Och de skulle man kunna spendera en hel dag och förklara vad det är för någonting. Det är alltså, hela systemet bygger på att helikoptern har en autopilot. Men det är inte en autopilot som ett flygplan. Utan den lägger det kommandot som du gör med trimmer-knappen, du säger att jag vill flyga hit, då rättar den sig efter det, men den har inte 100% styrkraft på det där, den har bara 20% påverkan på det du gör, så att man måste flyga helikoptern lite själv. Men det är ungefär som med Viggen med spak, alltså har, okay, du inte den knappen, har du inte den itryckt, då blir den ju lite jobbig och lite vingligare. Och det kan ni ju gärna prova sen, koppla ur dem där, men de ska alltid lysa. Jag har varit med att folk säger helt plötsligt bara slocknar dem och man förstår inte varför. Och det oftast beror det på att man är så pass nära marken, alltså under 4 meter, och du trycker autopilot eller autohover och går ur autohover och i autohover, så helt plötsligt så kan den bestämma sig för att nej, du är så lågt så du ska nu landa, så jag stänger av det här. Så om ni tycker att helikoptern beter sig väldigt konstigt och svår att flyga, titta ner då så att de här tre knapparna lyser. Bank hold, pitch hold och heading hold. Okej, vi fortsätter. Jag har trimmat in. Jag drar i stigspaken så att jag känner att den börjar lätta lite grann. Här ser vi att noshjulet börjar lyfta lite. Då trycker jag in trimknappen igen. Och håller den intryckt hela tiden. Och här balanserar jag då med styrspaken. Håller trimknappen intryckt hela tiden.
in med landningsställen och hovra. På det här viset. Och när jag sen tycker liksom att ja, nu drar jag iväg, drar i stegspaken, fram med styrspaken. Och då ser vi hastigheten ökar 100 km i timmen, 30 meters höjd. Och när jag känner då att ja, men här känns det ganska stabilt. Jag tittar på vertical velocity indicator. Där på nollan, jag varken stiger eller sjunker. Släpper trimknappen och släpper styrspaken samtidigt. Och sen kan jag, nu har autopiloten tagit över i princip. Och då kan jag styra höjden med stigspaken bara. Och helikoptern flyger dit jag vill. Trycker in trimknappen, håller den intryckt, vrider runt. Och går tillbaka. Vad händer då om jag inte släpper styrspaken när jag släpper trimmern? Jo, då händer detta. Det blir dubbelt utslag. Så man måste släppa styrspaken samtidigt som man släpper trimmern. Och när jag nu kommer tillbaka, går in här, sänker stigspaken, tittar på vertikalindikatorn, och när jag kommer under 50 km i timmen så blir det en grön pinne i head-upen där, som visar om jag flyger rent fram eller om jag glider antingen åt vänster eller åt höger. Så strävan är att få den pinnen så kort som möjligt. Och under 10 km i timmen släpper trimmen. Och står hyfsat stilla. Hyfsat. Här kan jag alternativt då trycka i auto hover. Om jag vill det. Så, då blir det en ring i appen. Det tänds auto hover och radar altitude hold går automatiskt i. Och det ser man här nere också. Och strävan är att ni ser den runda ringen och sedan grön box i ringen. Den berättar var tryckte jag i auto hover. Man ska ha den så nära mitten som möjligt. Om den glider ur ringen, om jag lägger lite på här på vänster, så kommer ni se att boxen glider ur ringen. Och det betyder att jag glider åt vänster från där jag sa att jag skulle stå egentligen. Och det kan bero på två saker. Antingen så har jag ju fysiskt då rört spaken. Eller så har jag trimmat för dåligt när jag gick in i hovringen. Och då är det bara avaktiverar auto hover igen och sen så finjustera och så in med hover igen och då står jag här. Radar altitude är i hela tiden även om jag slår ur auto hover, så den får man manuellt stänga av också. Och det, jag tror det här är det som folk har svårast för. Och det var det jag tänkte vi skulle försöka träna idag. Frågor? Den här lilla hjälprutan, vad tryckte man på fram den så? Med när man ser huvudslag och allt. Höger kontroll, enter.
Allting glasklart. Yes. Får jag bara tillägga att auto hover är ju en knapp som man måste binda. Det går inte att klicka på panelen där uppe. Och vi sa att vi lär av varandra idag. Och jag kan säga att jag lärde mig en sak precis nu. Den här, ska jag se så jag hittar rätt. Trimmer mode. Där är faktiskt skillnad på central position trimmer mode och default. Men det får ni gärna. Alltså det du pratade om i ingången i ja, det sättet. Ja, precis. Ja, jag märkte det här nu. För det här dubbla utslaget som jag pratade om, det händer när man har default. Men här, jag valde faktiskt central position trimmer mode, då händer det inte. Så det var rätt intressant, det visste jag inte själv. Mm. Ibland när man tycker att man står alldeles stilla nästan och så slår in auto hover, så sänker den nosen så in i helvete eller också upp med nosen. Och så gör den ett par svängningar innan den hittar sin auto hover. Mm. Då har du nog trimmat för dåligt när du går in i din L-ställning så att säga. Försök liksom att när ni går in att inte ha för hög fart, och så lägg hellre någon extra sekund på och känna liksom att ja, men här står jag faktiskt ganska stabilt. Det verkar ju som den där gröna strecken är mycket mer utslagsgivande eller känslig än om man tittar att hastighetsmätaren står på noll. Ja. Jag brukar göra så att när jag kommer ungefär hit då, så brukar jag faktiskt titta över sidofönstret, för då ser man ju rörelser bättre. Den och den. Climb eller descent. Den är jätteviktig också. Variometern. Ja, precis. Den är jätteviktig. Så här. Här står jag och hovrar utan att ha satt i auto hover. Och det är ungefär här man ska eftersträva att stå egentligen när man trycker in. För då kommer du inte glida någonstans. Då kan du stå bakom en träridå utan att riskera att du glider in i en stor tall. Men om jag nu står auto-hovrar sådär och vill titta rakt åt andra hållet, kan jag bara ge sidrodd då och glida runt? Nej, utan det här är ju, nu har maskinen, du har sagt till maskinen, jag vill titta hitåt, jag vill stå här på den här höjden. Om du vill flytta dig nu så finns det två alternativ. Det ena är antingen så avaktiverar jag auto-hover, håller inne trimmen och så flyttar jag mig till där jag vill stå. Nu vill jag titta hit istället. Någonting. Och så drar jag i auto hover igen. Och då tittar jag här. Ett snabbare sätt. Det är att trycka in trimmer-knappen här. Och flytta dig. Och då ser ni att den boxen följer med. Hyfsat i varje fall. Och sen när jag nu stannar här. Och säger att nu vill jag stå här. Då släpper jag trimmer-knappen. Och vips, så har jag sagt till helikoptern, jag vill stå här istället. Och hela tiden har du återhover inne? Ja, i det här fallet är det det. Ja. En fråga bara. Mm, yes. Pedalerna, hur mycket behöver man använda dem egentligen? Vanlig helikopter behövs ju det, men hur fungerar den här egentligen? Jag använder dem jättemycket. Okej, okay, man bör tänka sig med helikopter när det kommer till pedalerna, eller? Ja, alltså det är... Okay. Ja. Bra, det är bara så vet. Mm. Ja. Så alltså om du ska göra en sväng nu 180 grader, använder du då både sidrodde och eller pedalerna och luta omkring dig? I den här hastigheten så använder jag bara rodor. Eller pedaler. Pedalerna. Ja. Men man påstår att man ska kunna svänga runt sin egen axel i alla hastigheter, men det har jag inte lyckats med. Jag vet inte om det är simulatorn som är... Eller om ryssarna ljuger. Ja, mycket snack. Nu vill ni ju klart flyga ju. Om ni tittar ner på Abelsen så har ni... det var det sista jag ska säga. Ni har en rutt i er Abris. Jag har inte det i min. Men ni har ett lite blå streck med punkter på. Och det är ju den tänkta rutten som ni ska flyga sen. Eller nu, eller när ni vill.
Som jag sa innan, den här Abrisen är ju inte kopplad till någonting annat, utan då pratar vi det här som heter PVI 800. Det är ju här alla koordinaterna ligger. Den här skickar ju information till headappen och HSIN, eller vad den heter i den här kärnan. Så att det ni ser här nere i de röda lamporna, det motsvarar det som är här och här. Så om ni trycker waypoint 1 eller 2 så ändras ju koordinaterna och avståndet till waypointen visas här. Och den gula klammern visar riktning. Samtidigt som den lilla kristallen uppe i kompassringen här i headappen också flyttar sig till den waypointen. Det vilseledande i det här, det är att när ni tittar på Abrisen och tittar på den som heter 0002, så är det egentligen waypoint 1. Men vi kanske inte ska gå så långt idag. Hur skiftar man waypoint? Du trycker på så att waypoint, den gröna lyser, och sen trycker du 1, 2, 3. Jag tittar på den här Abris, men var någonstans ska jag trycka då? Inte på Abris, utan nere på det som, den som heter PVI 800. Alltså hela... Det numeriska tangentbordet som liknar sekund. Ja, just det. Jaha. Du ser knappt satsen, där står det waypoint. Där står waypoint, ja, just det. Mm. Ja, för fint. Jag vill inte blanda in för mycket här, men det är ju... Ja. Hoppas vi skippar SRS bara nu. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ja. Kurvor på axlarna och sånt. Ja. Går vi in i olika grupper? Jag tänkte på radion där, Anders, som du visar var den satt någonstans och hur man ändrar den kanske. Ja, okej. Okay. Flygradion, det är den här med de röda taggiga bredden. Och där har ni ju frekvensen ovanför. När ni flyger i grupp så har ni ju en datalänk mellan er. Det är viktigt att ni har samma frekvens på flygradion, för annars så funkar inte datalänken. Men vi tror inte vi behöver blanda in det just nu. Sen finns det även en radio här, R828, men den använder vi inte så mycket i DCS. Jag föreslår att vi fördelar oss, och ni har gjort rätt, så kommer ni se röda ringar med en liten svans på. Och i den ringen så står det en siffra. Och det är den gruppmedlemmen, var han är någonstans och vilket nummer han har. Så det är ju en rejäl styrka för oss i flighten att kunna hålla koll på varann. Var är vi? Vilket håll flyger vi? Hur får jag upp den bilden med den här så att säga röda med svansen som du sa? Ser du min stream? Jag gör den nu. Du börjar ju här när du startar, precis. Och så trycker du på nav-knappen en gång. Då får du upp kartan. Och sen trycker du på... Ja. Ja, efter nav och sen... Sen trycker du på map. Och då kan du, får du en scale plus och scale minus som du kan zooma in ut kartan. Just. Har ni sett något flygplan som står mitt på? Det är du. Okej, okej. Okej, då är jag med. Jule och Niklas, ni får be om ursäkt att ligga i mässen och hålla utbildning. Du, det är helt lugnt. Jag är ett nöje att lyssna. Bra jobbat. Det är jättekul. Jag satt och byggde mission här samtidigt, men jag lärde mig ett annat. Bra. Ska vi ta det i våra den
formationen vi låg i så att säga. Ja, formationen är väl skitsamma i det här läget. Nörman, Sven, Bänke och... Nej, så att vi... Ja, inte flyger på varandra om man säger så. Ja, Örman kan inte flyga först för att jag ser inte waypointsen i min Abris. Så jag får hänga på efter. Och Sven är bara visuellt framåt. Jag som sagt sitter utan tracker och utan VR idag. Mm. Ja, jag kan dra väg i för sig. Har ni kontakt med mig? Ja, du är där uppe. Vi vinglar lite grann här uppe så att... Går det, ja, det går bra, Anders. Det går bra. Ja. Ja, visst. Nej, men då drar vi iväg då. Ja. Så, det? Dra, ja. Lyft spaken lite och så ner med nosen. Hello boys, hur går det? Ja, alltså jag har lärt dem. Jag tror en nyhet var den där fyrkanten, därför det var nog ingen som hade hört talas om den. Nej, nej. Så det var ju bra. Trekanter hört talas om. Nej, det är väl kul att man har lyckats bidra med någonting i varje fall. Det går fint, Anders. Mm. Vi har flygit två rutter och de kan allt vad det gäller hovra och... Okej. Okay. De går lågt och så att, men ska vi... Vad gör ni? Vi har inte kommit så långt. Nej, okej. Okay. Och det är okay. Ju... Det varierar ju lite här som sagt. Ja. Men det är bra. Havar ni på så länge så... Ja, det gör vi. Ska vi ta en repa till då i lite högre hastighet och lite längre ner? Det ni kan prova, det är ju att köra de olika cruise eller route-metoderna. Känner ni till dem? Jag har ju inte rutter, men du kan visa den då, tvåan. Ja, det kan jag. Mm. Ja. Ja, jag står och lyfter här nu så... Menar jag, känns det som jag är någon annanstans. Så jag är precis vid hembasen nästan. Ja, vi står och hovar vi där vi lyfte nästan innan ju. Collective break. Nävlar, nu kommer jag in i den här skiten igen. Mm, det är just därför vi inte använder collective break. Ja, det är ju bra det. Det är ju så här, du kommer ju flyga under trätopparna oftast. Och det är en sak till att hålla koll på. Det är bättre att, som Lasse säger, ta dig ur radar altitude hold och så justerar du med stigspaken istället. Ja. Finjusterar. Du har, alltså med trotten som vi säger. Ja, precis. Ja. Flight control collective blir den man mappar på. Det är enklare. Ni har tagit varvet här nu, säger jag, eller? Ja, vi har tagit under broarna också här. Okay. Jag tänkte göra så att jag kör igång de där grejerna här. Ja. Jag ska bara se till de andra också så att jag inte chockar någon. Vi kan ställa upp och ställa vid trädranden där och titta mot waypoint som det står 3 då. Men, vänta, är inte vi på väg till waypoint 1 nu? Det är vi. Med det som är under mig nu. Är det jag kanske? Jag ligger efter Gustav, han med tankarna. Ja, det är bra. Jaha, jag undrar dig. Nej, jag skulle gått ner där, men det gick inte. Det var fullt. Jag är tjock, förlåt. GFC på klassiskt maner, en meter över marken. Yes! Snyggt. Jag är så himla feg, jag vågar ingenting annat. Det kan ju vara någon som försöker skjuta en. Vi ser hur långt jag har kvar, va? Vad säger du, på fel sida träridån i så fall? Jag skulle ju kunna rulla väg på hjulen hela vägen. Det är så roligt när man... Är ni vid ettan här, eller? Eller vad är vi? Mm. När man bläddrar i F2 på en server så när man ser, man hittar EFC ganska enkelt. Jag har aldrig sett så låg flygning. Proffsigt.
prestationsångest. Det gör sig alldeles väl. Ja, Anders, då är vi nog från mig i det här, va? Ja, ja, de har varit ute länge. Går över tre topparna då, ser vi se någonting. Finns det ingen sån här knappar man kan trycka för att stiga och sjunka i auto-hovering? Det finns collective brake, men ja, du får gärna prova det. Jag har aldrig blivit vän med den. Nej. Kontakt, fiende. Aj då. Nej, ja, vänta nu lite här. Är det verkligen fiende? Jaha, det är ja. Eriks alltså. Vad är vi? Vi är röda. Vi är röda. Instinkten. Ja, precis. Det är jättejobbigt kan jag säga när man hamnar på röd sida. Nej, fel. Men tufft det blir när svårt man har mappa om lite grann. Det är snyggt att du gjort det, Anders, faktiskt. Oj, det är ju flera stycken till höger om oss. Det är en massa fordon där borta. Mm. Vad är det för fordon då? Ja, det är någon BTR va? Jaha, ingår det att man ska kunna alla fordon? Ja, då känner jag att jag... Nej, då, nu slutar. Det är en Volvo Amazon. Ett DR80 är en sista där till vänster. En T55. Nej, det där är jag upp. Kyrka. Ingen aning. BNP. T55. Ja, kyrka borde jag, kunna känna igen. När man har kört dem en gång så. Ja, nej, men de är ju... Nej, vi har inga vapen med oss, eller? Nej, det var mest syftet var egentligen att upptäcka. Och sen så i bästa fall kunna klassificera vilket mål är farligast. Och då i fallande ordning. För att man har ju 12 vickor med sig. Och kommer man till en plats där det är 24 mål så gäller det att veta vilka man bör skjuta ut längst ifrån. Innan man kan gå in och harva med det. Ja. Målprioritet. Mm, precis. Ja. Det vi klokar på det där med den här fyrkant som man kunde höja alltså göra större och mindre om det var någon effekt på i siktet i skalan där. Nej. Jag tycker är den hyfsat liten så träffar den ju. Jag försöker ha den så liten som möjligt för att jag har varit med om att vickan har gått vid sidan om man har för stor fyrkant. Hur ändrar man storlek på fyrkanten? Den heter... Ska vi se här, den heter TV Target Frame Decrease Size och Increase Size. Frame någonting som TV Target Frame Decrease Increase. Jaha, den har man. Ska man mappa den då kanske? Ja, den är ju lämplig tycker jag då. Vad ska vi lägga den någonstans då? Vad har du för joystick? Så här 16 000 historia. Ja. Kolla med Lars-Erik, han har en sån också. Mm, precis. Ja, han har gjort ganska bra mappning här för mig. Jag har squall, wide view och narrow view. Ja, det var bra. Jag kunde inte hänga med för jag har ingen route inlagd. Nej. Men du hade den här DH... Det är framläggare. DHDT. Jag har valt DH nu. Och det du kan göra som inte har den är att du kan, om du inte har någonting allt valt på PVI 800 och så kör du på route mode då kommer den att hålla den headingen som du har valt. Ja. Så att när du slår på den så kommer den att ta
din gällande heading och din gällande hastighet som referenspunkter. Och sen kommer helikoptern att sträva efter att återgå till den headingen och den hastigheten. Ah, och cool. Nu är jag på punkt nummer 2. Och då ser ni att helikoptern automatiskt slår över. Eller jag var på waypoint 1. Helikoptern slog automatiskt över till waypoint 2 och fortsätter flyga mot waypoint 2. Nu är jag lite högt upp så jag kommer att gå ner en bit. Och här har vi... Här har vi lite fel. Han har lagt på grejer här, va? Det verkar så. Är de fientliga? Ja, det vet jag inte. Det kanske de inte är. Det ser ut som bimpar och susar så att... det kan vara så att de är det. Vi är ryska nu, glöm inte det. Ja, det är vi. Ja, just det. Ja, just det. Då är de nog inte lika... Då så. Men då kan vi behålla det här. Jag kan lägga till som en bonus också. Vi nämnde den här DH och DT-knappen lite snabbt. Den heter någonting helt annat när man sitter i en rysk cockpit. Jag råkar göra det själv nu därför att jag inte ställt in den här ordentligt. Men... som sagt, vi går i DH nu. Det betyder att den tar in rätt heading. Sen finns det andra vänner som är Destin Track. Och då strävar den efter att följa linjen mellan waypointerna. Nu var jag på waypoint 2 och min helikopter byter automatiskt över till waypoint nummer 3. Och här har vi lite fler. Ja, det verkar fortfarande vara röda, eller ja, våra styrkor som vi har framför nosen just nu. Yeah. Så om jag slår på DT nu så kommer helikoptern att sträva efter att lägga sig exakt på linjen mellan waypoint 2 och waypoint 3. Och det är skillnaden mellan DH och DT. På DH försöker den bara flyga mot nästa waypoint. Från där den är just nu. På DT så försöker den lägga sig på linjen mellan nästa waypoint och föregående waypoint och flyga längs den linjen. Så det här är ju bra om man behöver hålla en specifik en väldigt specifik rutt. Då använder man DT, annars kan man med fördel använda DH. Mm. Man kan lägga så man kommer utanför hotcirklarna på kilkas och fientliga styrkor och sånt. Precis. Ja, det var ju bra. De här själv. Är det någon trigger ute under så eller? Vad sa du? Är det någon något fientligt ute här nu? Nej, i och med att vi är obeväpnade så. Ja. Jag kan landa på dem där. Jag har lyckats två gånger redan. Okay. Ja, men det här var ju intressant med det här med waypoint och DHDT där. Ja. Du säger jag hängde inte riktigt med här, jag var lite efter i... Yes. Vi står över flygfältet, ja, där drar bänk i väg, ja. Försöker i alla fall med det. Jajamän. Är du hel, Bänke? Du är hel fortfarande. Nja, nu igen. Nej, jag ser det hänger lite sladdar där i... Alltså, gör det? Jag har damp ner, men jag vet inte om det... Varför jag gjorde det så att... Jag skrapat botten lite nu. Ja, och det... Jag lägger mig klockan 6 som Sven här. Ja, jag försöker. Och den här gången försöker vi flyga lite närmare backen då. Så att vi kanske ser några mål. Var det där en peak? Nej. Det var lite tips bara. Jag ser bara det som är framför mig ändå. Bänke borde ju se någonting nu. Klockan 1, 200 meter. Jajamän. Då kan vi kan bromsa in lite och titta vad det är för någonting, kanske. BMP och... Wow! Ja, skjuter de också? Nej. Nej, det var något. Men det gick åt helvete där. Nu jävla smäller det. Vad fan gjorde jag där? Ute på fältet där vi masterna står och bilar. Ja, precis. Okej. Okay. Ska vi gå ner och sniffa på dem, Lena? Gå ner. Vi är nära. I höjd.
De är lätta att se nu, för det är rätt mycket rök där borta. Av någon anledning. Efter mig det. Men, alltså, jag förstår inte vad är det jag gör för fel. Alltså, det verkar som att man hamnar i någon form av... Det är så här, det finns ju Vortex Ring State. Yeah. Alltså, du har en descent hastighet på mer än 5 meter per sekund i låg hastighet. Då trycks ju luft igenom rotorbladen och då faller du liksom. Du får ingen bärkraft. Nej. Så att det gäller att hålla koll på den där vertikal hastighetsmätaren, VV in, så att man inte får, drar du på där så får du för mycket tork på rotorn och då blinkar det en gul lampa och det piper och har sig, så att... Nu har jag fått jag vet om det är mastervarning som blinkar och så är det 3 röda lampor upp till vänster som är lyser rött. Är det... Ja, det betyder att du är pålyst av radar. Uppfattat. Från fienden. Det... Vad är du någonstans? Jag tappar visuellt på dig. Jag står och hovrar över våra pansarvagnar, så det är kanske de då som vill mig illa. Nej, jag tror inte. Det är nog någon av dina wingmen som är lite elak och låser svalen på dig. Det gör inte vi. Det är någon annan. De här är inte aktiva, va? Nej. Det är ju eget. Jag är nere vid dem, så att... Ja, då är det jag som passerar här över. Lower gear, det ska vi inte alls göra. Jaha, ska man hitta Sven igen då? Vad hittar du pansarvagnarna, hittar du mig? Ja, jag är liksom 2 meter ovanför dem. Ja, jag med. Samma. Klockan börjar närma sig 10. Ja, okej. Så att ni kan väl börja runda av och flyga tillbaks. Ja, vi går tillbaka mot fältet då. Det där du sa, Lasse, med trim reset, det ska vara åter landning. Är det bara för att parkera helikoptern då? Ja, när den står på marken och inte flyger. Ja. Så egentligen behöver man inte bry sig om den. Man ska då kan man ju ta bort, för jag tryckte på den knappen när jag skulle ta ut landstället. Det var ju dumt. Där är ett ställe där man bör ha den. Och det är när du landar på fartyg. Ja, just det. För risken är att du glider in i överbyggnaden. Så att den är inte helt oväsentlig. Men man kan samtidigt trimma också. Alltså trimma, när man landar så trimmar på dubbel V så att maskinen stannar. Ja, så det funkar. Men, alltså, man blir lite konfunderad med den. Nu har jag förstått det att den här trimmen som vi pratar om, trimmar. Det kopplar in över autopiloten, va, med sina 20% och så vidare. Och vad det nu är. Nej, du har inte riktigt. Nej. Du har, så fort du har de blåa lysande knapparna ner till höger, då har du en form av dämpare, kallar man det. Dampness. Ja, 20% dampness. När du släpper trimknappen så går det in en signal till datorn som säger att jag vill flyga i den här riktningen. Då blir det en form av autopilot. Okej. Okay. Så att, ja, lite komplext. Sen finns det ju ytterligare det som heter FD, Flight Directory, eller Flight Director. Och det är ett mellanting mellan alla knapparna av och alla knapparna på och trim. Men vi går inte in på det nu. Nej, det är den femte knappen där, ja, som precis, sitter där nere. Precis, ja. Men det gör det mycket jävligare att flyga, va? Är det inte Nej, så? Den blev... ja, på sätt och vis. För att du har inte autopilotfunktionen där. Du har bara dämpningen. Ja. Så det innebär att om du trycker spaken framåt, håller trimknappen intryckt och sen går in i Flight Directory, släpper spaken, då reser sig nosen. Men det gör den inte om du har Flight Director av. Alltså, men ska man ha alla 5 ljusen på då, eller ska man ha de andra off och den här Flight Directorn på, eller? Vad jag har läst i dokument, så man använde inte Flight Director. Den var inte tänkt för att flygas med den. Nej. Men sen också det att trim och alltid så hård, det är 2 olika saker, va? Men alltså, från början så hittade jag någonting som såg ut som var upp och ner trim också, va? Och det försökte jag att ställa in, men det var oanvändbart vad jag förstod, så att säga. Utan det är det här med lyften från
rotorerna som man använder för att åka upp och ner så att säga. Mm. Mm. Och så är det konstant speed på motorerna. Ja. Mm. Ja, men nu har du ju fixat till det, Lasse, så jag, för jag, min mapping till trotteln var ju både trottel och collective så att säga, va? I axis. Så tog vi väck trotteln där så att säga, va? Så, men för du använder inte trott, gör du det, Anders? Aldrig. Nej. Så det är ju konstant speed och så. Ja, precis. Ja, så jag tittar på bladvinkeln ofta när de flyger. Jag berättar för Anders att man kan ha 11 i bladvinkel. Då håller den 250 typ. Mm. Det är ju lite. Men vad fan, nu när vi står här på marken och snurrar, har man samma varvtal som när man hovrar då, eller? Ja, det är ett konstant. Du ser, det är två stycken röda streck, va? Den ligger mellan och pendlar lite. Det är däremellan som den ligger och kör motorn. Från 8000 till 9500 varv. Det vill säga APM, ja just det. 8200 till 9500. Ja, ja. Där ligger den och kör. Ja. Och det sköter den själv? Sköter den själv. Ja. Den ligger på 3500 meter i år. Undrar hur mycket man kan siga med den här, tror jag. Ja, jag har en fråga här. Nu ska vi se här. Alltså, den här jävla schalken eller vad det heter för någonting. Jag har ju fått en ny sån här joystick, den här från England till min Warthog. Ja. Och den finns bara i Axis så att säga, va? Axis Command. Så den är ju tvungen att använda till den här Schwalkal. Och då finns det, så säger den, absolut Schwalkal Horizontal Slow. Och absolut Schwalkal Vertical Slow. Och sen finns det på bara det som heter O. Vi får samlas i ordersalen. Ja, men. Vi samlas i ordersalen. Jag minns för att. Vi samlas i ordersalen när ni är klara. Ja. Jag använder den. Jag har en knapp för att sätta på dem, va? Ja, det är ju O på. Och sen styr jag den med min. Med min trim-spak. Är inte den här svalkan när du flyttar och ska låsa och sånt? Jo. Ja, du har använt trim-spaken på. Det är skalen, ja. Ja, det förstår jag. Och sen har jag då, lockar jag då med min gamla radarknapp, va? Ja. Funkar bra. Ja. Ja, jag har också, men det finns alltså två olika sätt att flytta på den där jävla svalkan. En som finns i weapon eller i axis och en som jag hittar jag inte den vad det var, men jag ska se vilken jag har. Det är aldrig du som åker fort, va? Vad sa du? Det är aldrig du som åker fort, va? Nej. Jag gick upp på 3500 meter med den här och testade hur högt man kunde flyga. 3500 meter? Ja. Men en sak till. Om man nu har låst med den här svalkan och sen vill låsa upp, vilket kommando ska man ha då? Jag har, min heter, vad heter den? Det finns som heter Uncage. Eskval, designate target. Ja, min heter så har vi sett. Du kan hålla inne locktaget och så flyttar du svalsiktet så släpper den också. För ibland så söker den där jäveln själv alltså. Ja, det gör den om du trycker på uncage två gånger. Första gången du trycker på uncage, då går den ur skyddsläget och tittar rakt fram. Trycker du en gång till utan att ha gjort något annat emellan, då börjar den söka fram och tillbaka för att ge dig en panorering över terrängen framför dig. Ah, tack för det. Den kommer in på låsa.
Precis. Den kommer inte att låsa på någonting, utan den bara panorerar fram och tillbaka. Och poängen då är att du ska kunna titta in i den och den du bara står och slår. Och antingen att du sitter still eller går långsamt framåt och söker av. Och sen när du hittar någonting som är extra intressant, då tar du över och manuellt låser in på målet. Nu hittar jag vad jag skulle fråga om här. Alltså i settings här då, så står det KH31, Shralqual, slow down, left, right och slow up. Men i det som heter Axis Command så heter det absolut Shralqual, horizontal slow och vertical slow. Och den här nya knappen som jag har köpt från England och fått det med Warthog, den fungerar ju bara på den här i Axis Command. Den fungerar inte i den andra. Den fungerar precis. Den fungerar på Axis Command därför att det är en axel. Den fungerar i princip som en egen liten joystick. Ja. Okej, vi... Det är jättebra att frågorna kommer. Ja, dessutom är det så att den är så jävla känslig så att man får ställa in den här Axis Tune, va? Så att den bara rör sig kanske 15-20, någonting sånt. Precis. I det hela. Ja. Hörni, vi skulle hålla på till 22. Ja, det var Anders. Det var. Nu får du ta över. De som vill gå och lägga sig. Ja. Jätteroligt. Alla var ju skitduktiga. Ja, det var kul. Ja, det var riktigt kul alltså. Ja. Lugnt och sansat den hela vägen fram till vi skulle landa när alla kom i kors och tvärs och hit och dit. Men jag kan ju konstatera att de flesta här är ju, det varierar ju i utbildningsståndpunkt såklart, men de flesta vet ju ungefär hur det fungerar ju. Så att det, hade vi stått på noll allihopa om man har förklarat liksom det här med collective och allt, då hade det tagit betydligt längre tid. För vissa var det svårt och för vissa var det här liksom, ja nej, det gav väl inte så där jättemycket, och det så är det ju. Vi kan inte lägga en ribba som passar alla. Men det var en första introduktion i varje fall. Och det här är ju inte det sista passet, utan tanken är att vi ska fortsätta några tisdagar till med det här. Men även i veckan, jag menar, jag sitter här ganska ofta och jag hjälper gärna till om det är någonting. Så att, men spontant, är ni nöjda? Är det okej? Okay? Absolut. Jätteviktigt bra. Ja, men just det att det var liksom ingen press, ingen stress, utan alltså det är liksom, här kommer en fråga till, ja men då tar vi den. Alltså det är rätt skönt, för annars är det lätt sådär att jag skiter i att fråga, för vi måste iväg nu, så att förstå mig. Men det här tycker jag var jättebra. Jättebra alltså. Tyvärr så strular ju tekniken för vissa i början här, och jag var rädd för det också, för att då fick vi inte med en Sven till exempel. Men Uno, du får hälsa honom att jag sätter mig gärna med honom. Ja. Och så kan vi dra det här lite snabbare också. Jag kan konstatera att jag gick ju inte igenom det här med Vortex Ring State, och det handlar ju om att man får inte sänka stigspaken för snabbt. Man får inte gå under ungefär 5 meter per sekund i sjunkhastighet, för då hamnar man i det som kallas för Vortex Ring State, och det innebär att man pressar luft igenom rotorbladen och då tappar den bärkraft och då sjunker man i backen. Men det finns... Gäller det vanliga helikopter också? Eller? Ja. Ja. Okej. Okay. Och det finns sätt att ta sig ur. Så att, jag vet, på mitt jobb på Malmö när jag flög Saaben, hade vi en kille som hade flugit helikopter 16 innan och hade snällat över till oss. Och jag trodde att liksom, helikopter, det är inte så jävla svårt. Så beskrev han just alla sådana här grejer som du, där Ring State och fan, alltså det var liksom bara, men hur i helvete vågar ni flyga helikopter? Det var liksom, tänkte man inte på det och gjorde det och det, nej då kraschar man. Alltså, gjorde man det, ja, det var hur mycket som helst. Alltså. Det, ja, jag blev
Jag blev imponerad av helikopterkillar helt plötsligt. Man får, på ett annat sätt. Mm, man får ju planera sin flygning på ett helt annat sätt jämfört med en kära. Den här, den tål brutala vridningar och så i hastighet. Men alltså, det, ska man stanna någonstans så får man ju tänka efter en 2 kilometer innan varje fall liksom, och sänka. Och, ja. Precis. Det var någon som sa att en helikopter flyger inte. Den tar sig fram genom luften genom att piska luften till underkastelse. Ja, precis. Och det är ett gäng löst sammanfogade delar som väntar på ett oljeläckage också. Eller vad säger någon? Och var och en tillverkad av lägst bjudande. Det finns, precis, det finns något som heter, jag tror det heter The Jesus Ring eller något sånt där. Det är det som håller ihop axeln, utgående axel från motorn. Ja, precis! Med rotorn. Ja, och den går den, ja, då, är det, då är det kört. Mm. Ja, det som hände utanför Göteborg då, den där duman. Så. Mm. Men du, Anders, du sa det fanns katapultstol. Ja. Raketstol, ja. Vilket jävla hål skjuter han ut? Den skjuter av bladen. Spränger dem inne vid... masten. Så det är inte som en sån där kulspruta från första världskriget att man skjuts mellan bladen då alltså. Eller så gäller det att hålla inne för att, eller hålla ihop benen när man får en sån där skivare på delikatessdisken liksom. Ja, precis. Ja. Tack för visat intresse. Ni som vill stanna kvar och prata, ni får gärna göra det. Ni som känner att nu drar jag. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack Anders. Tack. Tack till dig. Den som faller och hakar på Syrien.